Nästkommande match på matta 2 är match nummer 19. Även den en dammatch. Klass 2 minus 60 kilo. Precis som den som pågår just nu på matta 2. Nästkommande match alltså. Matta 2, match nummer 19. Frida Lindberg från Silverstadens Kampsportcenter i rött. Och Nadja Liljekvist från Vasa Kampsportcenter i blått. Vi kan ta på grejerna och börja ge till matten. Salman i rött och Fredrik i blått. Nästa match alltså på matta 1, match nummer 22. Fighters kan göra sig igen. Slut, matta 2. Vinnare i rödgrön hörna.